På den förra delen av den här kursen så hade vi ett kapitel om exponering. Där fick du lära dig hur du använder histogram för att bedöma att du får en korrekt exponering. Och vi gick igenom olika typer av automatiska ljusmätmetoder. Vi ska fortsätta vidare lite gärna utifrån det du lärde dig där. Nu ska vi prata manuell exponering och olika ljusmätmetoder som till exempel spotmätning, vilket är väldigt användbart i vissa situationer. I fotografins barndom så fick fotograferna lära sig olika tumregler för att få en korrekt exponering. Man visste med att en viss film och ett visst väder, ja då skulle man ha att kanske bländare 8 och en dels sekund. Så det var mycket erfarenhet. Det fanns också tryckta guider att gå på. Sen började man använda lösa ljusmätare. Fotograferna hade sådana här hängande runt halsen. De här använde man för att mäta infallande ljus. Och De är fortfarande användbara i vissa situationer. Till exempel om man ska fotografera i snölandskap och även i studion. Men idag har ju alla kameror inbyggda ljusmätare. och De mäter hur mycket ljus som reflekteras från den scen du fotograferar i. Och Det är bekvämt att ha ljusmätaren med sig i kameran. Men det kan vara bra att veta lite vad den här ljusmätaren strävar efter. Både de här lösa ljusmätarna och den här som du har i kameran, de strävar efter att få någonting som är medelgrått korrekt exponerat. Medelgrått, det är som den gråa rutan på ett sånt här gråkort. Om vi tar hudtonen på mig till exempel på vintern, då är den ljusare än vad ett sånt här gråkort är. Så skulle jag mäta mot den istället för ett gråkort, ja, då kanske jag får en lite underexponerad bild. Men så här på sommaren när jag åtminstone har fått lite solbränna, då stämmer det ganska väl med tonen på ett sånt här kort. Sen kan det vara bra att komma ihåg det att förr när man hade de här tumreglerna och inte hade ljusmätare, det gjordes ju väldigt mycket av arbetet sedan i mörkrummet för att se till att få en bra bild. Och det är kanske inte helt olikt hur vi gör idag, att vi fixar väldigt mycket i Photoshop efteråt. Men just exponering, det lönar sig faktiskt att få den så rätt som möjligt redan när du fotograferar. För har du en bra exponerad bild så blir den mycket lättare att jobba med efteråt. Ja, och i bästa fall kanske du inte behöver göra någon bearbetning alls på den, utan den är färdig för att visa upp för folk. Så att, tänk på det här. Ju bättre exponerad bild du har, ju rättare bilden är, ju bättre kvalitet och ju lättare det är det att arbeta med det sen. I standardinställningen så använder kamerorna tusentals ljusmätare spridda över sökarens hela yta för att försöka tolka vad det är för typ av motiv och ljussituation. De mäter inte bara ljus utan de bedömer också kontrast och färg och var ljuspunkterna är positionerade. De försöker automatiskt hantera motljus, gråvärder och solnedgångar korrekt. Kamerornas automatik är tränad på en massa olika motiv och de använder artificiell intelligens för att försöka räkna ut rätt exponering. Och för det mesta så gör de ett fantastiskt jobb med det här. Men när du vill fotografera lite mer medvetet med automatiken eller när du exponerar manuellt, då är det intressant att byta ljusmätmetod till en ljusmätaren är lite mer förutsägbar. Jag ska gå igenom de olika ljusmätmetoder som finns nu och deras namn varierar lite gärna mellan kamerafabrikat även om de ofta har hyfsat liknande funktion. Vi ska gå igenom de olika ljusmätmetoderna som finns på Nikons kameror. Standardinställningen och den som används automatiskt när det är i något av motivlägena den kallas för matrismätning eller 3D-matris. I det här läget så mäter kameran över hela sökarytan med en massa olika mätpunkter och försöker bedöma vad det är för motiv. Så det här är deras intelligenta metod. Den här är bra för dina vardagsbilder och fungerar bra ihop både med blixt och i andra sammanhang. Spotmätning. i det här läget så mäter den i en liten, liten punkt. Mätpunkten följer vald autofokuspunkt så här gäller det att vara lite varsam. Så det gäller att vara medveten om var du har lagt autofokusen. Personligen brukar jag ofta lägga autofokuspunkten och låsa den i mitten när jag använder spotmätning. Det här är den metoden du ska använda om du vill fotografera lite mer medvetet och själv bedöma att här vill jag att den ska mäta ljuset. Den här använder du gärna ihop med manuell exponering eller ihop med automatik och exponeringslås. Om du kopplar in ett äldre objektiv på kameran då blir det den mittersta mätpunkten som används hela tiden. Centrumvägd innebär att den mäter över hela ytan men den tar mest hänsyn till det som finns i mitten av sökaren. Det här påminner väldigt mycket om hur ljusmätare fungerat på äldre kameror, så du som är van vid att jobba med manuell exponering och ljusmätning på äldre kameror kommer att känna igen det när du använder den här metoden. Den här metoden är annars populär för porträttfoto och det här är den som fungerar om du använder äldre objektiv som inte har inbyggd processor eller autofokus. När du använder centrumvägd ljusmätning så finns det en inställning i menyn över hur stor mätpunkt den ska använda för den delen som den prioriterar. Du väljer ljusmätmetod med hjälp av den här knappen tillsammans med det bakre kontrollhjulet. Och Då växlas det symbol i toppdisplayen för att indikera vilken mätmetod du använder för tillfället. På några kameror så kan du behöva göra den här inställningen i menysystemet istället och på proffskamerorna så finns det en speciell ratt för att välja ljusmätmetod. Och Den är då märkt med de här olika ljusmätmetoderna. Jag har i regel matrismätning inställd som standardinställning och sen när jag vill använda spotmätning så har jag programmerat funktionsknappen som sitter där fram på kameran för att växla ljusmätmetod till spottmätning. I menyn så finns det en inställning för att programmera funktionsknappen och där finns det här valet att koppla den då till en valfri metod. där. Och Där tycker jag det är bra att ha spotmätningen för då kan jag snabbt växla över om jag till exempel vill mäta ljuset i någons ansikte. Då ska vi gå igenom de olika ljusmätmetoderna som finns på Canons kameror. Standardinställningen och den som väljs automatiskt när du är i något av motivprogrammen det är evaluerande mätning. I det här läget så mäter kameran över hela sökarens yta och den försöker bedöma vad det är för typ av motiv och gör korrigeringar efter det här. Det här är det val du ska ha som standardval för dina vardagsbilder. Den fungerar mycket bra tycker jag. Spotmätning. Här mäter den i en liten punkt precis i mitten av sökaren. Det här är den metoden du ska använda om du vill fotografera lite mer medvetet och själv bedöma att här vill jag att den ska mäta ljuset. Den här använder du gärna ihop med Manuell exponering eller ihop med Automatik och exponeringslås. Utsnittsmätning Den är som spottmätning fast den har en större mätyta. Istället för spotmätningens 4% så använder den här ungefär 9% av ytan. Så den här är lämplig också för porträtt och vissa typer av motljussituationer där du har det som är intressant av motivet i mitten. Centrumvägd mätning som ibland på Canon också kallas för genomsnittsmätning. Det innebär att den mäter över hela sökarytan men den tar mest hänsyn till det som finns i mitten av sökaren. Det här är så som det brukar fungera på äldre systemkameror, så för dig som är van vid manuell ljusmätning med inbyggd ljusmätare så kommer du känna igen dig i hur den här beter sig. Den här är lämplig för porträttfoto och mingelbilder och lite sånt. På Canons lite mer avancerade systemkameror så växlar du ljusmätmetod med hjälp av den här knappen tillsammans med det främre kontrollhjulet och du ser vilken ljusmätmetod du har använt i toppdisplayen. På en del av de andra kameramodellerna så har du istället en knapp på baksidan och sen så får du en indikering av ljusmätmetod i kamerans bakre display. När du använder Blixt så har Canon en liten unik funktion du kan ha olika ljusmätmetod för omgivningsljus och blixtljus. Omgivningsljuset är då så som vi nu har pratat om att du kan välja det. När det gäller blixten så finns det när du går in här i inställningsmenyn för blixt, val för vilken ljusmätmetod den ska använda för blixtljuset. Så där kan du växla mellan evaluerande mätning och genomsnittsmätning som då är detsamma som vi även kallar för centrumvägd mätning. Jag tänkte prata lite mer om just spotmätningen, för det är den av de här ljusmätmetoderna vi nu har gått igenom som är mest lika mellan olika kamerafabrikat. Det är också den som är användbar om du ska fotografera lite mer medvetet, för då kan du gå in och mäta ljuset i olika delar av bilden och sedan bestämma hur det ska bli exponerat. Spotmätning fungerar bra både ihop med automatisk exponering, om du använder exponeringslåset, men också framförallt, när du exponerar manuellt. Och spotmätningens stora styrka det är när du har motiv där det är väldigt varierande ljusförhållande i motivet. Till exempel om du har ett motljus. Här är det lite svagt motljus från den grå himlen. Om jag nu vill att killarnas ansikten ska bli korrekt exponerat, då kan jag mäta i ansiktet. Så att jag flyttar kameran, mäter i den vänstra killens ansikte. Och Om jag använder automatisk exponering, då håller jag ner exponeringslåset. Eller så mäter jag manuellt nu vad jag behöver för exponering och ställer in den tiden och bländar den. Sen komponerar jag om och tar bilden. Tänk nu på att hudtonen kanske är lite ljusare än den här 18 gråa. Så då kan du behöva kompensera för det. Det kanske är ett halvsteg eller ett steg. Detsamma är om du mäter i någonting annat, det är lätt att lura spotmätningen. Om vi istället mäter i den högra killens tröja, som ju nu är mycket mörkare än medelgrå, och sen exponerar, ja vad händer då? Jo vi får naturligtvis en överexponerad bild. Så knepet för att lyckas bra med spotmätning, det är dels att du är noga med var någonstans i motivet du mäter, att du mäter i någon del som du tycker att det är den här biten som är viktig att den blir korrekt exponerad och att du tar hänsyn till vad det är för ljushet på det ställe du mäter. Om vi nu tar ett exempel här med automatisk exponering igen. Här är, tycker jag det är viktigt att hudtonen på killen blir rätt exponerad. Så att jag mäter i hans ansikte. Och Eftersom han är lite vinterblek här nu då så kompenserar jag med hjälp av exponeringskompensationen så att det blir en korrekt exponerad bild. Och Sen komponerar jag om och tar bilden. Men faktum är att just när jag mäter i hud så är det sällan jag behöver göra speciellt mycket kompensering. Det brukar bli tillräckligt rätt. Fotograferar jag manuellt så är det till och med nästan ännu enklare. Jag ser till att rikta mätpunkten på personens ansikte så länge jag mäter, sen justerar jag exponeringstid och bländare tills ljusmätaren visar att jag är i balans. Sen kan jag gå runt och ta alla möjliga kompositioner så länge jag är kvar i samma ljussituation utan att behöva ändra tid och bländare. Lite tidigare så pratade vi om hur du växlar ljusmätmetod och hur du aktiverar spotmätning, så det kan du i det här laget. Men jag tänkte att jag ska prata lite grann om det här med exponeringslåset på Nikons kameror. Du aktiverar normalt det med hjälp av knappen märkt AEL AFL på kamerans baksida. När du håller inne den knappen så är då exponeringen låst så länge du har kvar den intryckt och då tänds det en markering inne i sökarens display om att exponeringslåset är aktiverat. När du släpper knappen så släpper också exponeringslåset. Men det finns lite inställningar för hur den här ska bete sig. Om man går in under reglage så finns det ”Tilldela AEL AFL”-knapp. Det så kan du göra så att den bara har exponeringslås, eller att den bara låser fokus då med autofokuslås. Jag har den ofta i ett sånt läge att jag bara aktiverar autofokusen med den när jag använder kameror som inte har en separat AF on knapp Men det finns också ett val här som innebär att första gången du trycker på knappen så låses exponeringen och sen så är den kvar ända tills du trycker på knappen nästa gång. Så ska du jobba mycket med exponeringslåset så är det här en väldigt bra metod för då kan du ta många bilder utan att behöva hålla knappen intryckt hela tiden. Det finns en annan möjlighet att aktivera exponeringslåset och det är att du kan också koppla det till kamerans avtryckare. Här då, avtryckarens AEL, om du sätter den här på PÅ så kommer det bli så att när du trycker ner avtryckaren håller den inne halvvägs då låser du exponeringen och så länge du har kvar fingret på avtryckaren så är den kvar. Så det här är också ett smidigt sätt att jobba med exponeringslåset. I avsnittet innan så gick vi igenom hur du växlar ljusmätmetod och aktiverar spotmätningen på Canons kameror. Nu tänkte jag ska prata lite om det här med exponeringslås på Canons kameror. På kamerans baksida, lättåtkomligt med tummen, så har du en knapp märkt stjärna. Det här är den som används för att aktivera exponeringslåset. Så när du trycker in den, sen kan du släppa den, då tänds det en stjärna inne i displayen som indikerar att nu är exponeringen låst. Och Sen kan du då komponera om fritt. Och exponeringslåset är kvar ända tills du trycker på knappen igen. Det finns ett alternativt sätt att aktivera det här exponeringslåset. Du kan också koppla det nämligen till avtryckaren. Om du går in i inställningsmenyn så har du här ett val för hur avtryckaren ska bete sig. Och Om du väljer det läget här nere med exponeringslås, då blir det så att när du lägger fingret på avtryckaren trycker ner halvvägs, då låses exponeringen och du är den kvar så länge du har kvar fingret på avtryckaren. Släpper du upp det så släpper exponeringslåset igen. Så det här är också ett väldigt bekvämt sätt att jobba med exponeringslåset. Det finns också en möjlighet till och det är att om du har ett längre Tele med en speciell autofokusknapp på där fram, då finns det möjlighet att koppla det till den knappen också. Här har du ett val här också med AI-lås. Exponeringsautomatiken i dagens kameror är helt fantastisk. Men trots att den har blivit så bra så finns det en hel del tillfällen när det är en fördel att själv manuellt ställa exponeringstid och bländare. En av de situationerna det är till exempel när du fotograferar stilleben eller produkter. Om du har en sån här bild så är det stor risk att det vita pappret bakom produkten lurar ljusmätaren. Den kanske tror att det här är en väldigt ljus situation så då får du en underexponerad bild. Sen är det också så att om du fotograferar flera olika produkter så kommer ljusmätarens automatik att ge dig olika exponeringstid på varje bild och då passar de inte ihop så bra. Så här är det mycket bättre att jobba manuellt så att alla bilder blir konsekventa. Men även vid en del rörliga utomhusmotiv så är det en fördel att exponera manuellt. Här är det till exempel stor risk att kameran blir lurad av motljuset och Dessutom så kommer exponeringen att variera beroende på hur mycket av vedstapeln som är med i bild, men det är ju fågeln jag är intresserad av. Så här väljer jag manuell exponering. Jag justerar exponeringstid och bländare så att ljusmätaren hamnar i balans i mitten. Och Sen tar jag en testbild. Ja just det, här var det ju lite motljus så nu blev kameran lite lurad. Men då ändrar jag exponeringstiden lite gärna, så att jag får en ljusare bild. Och Nu när jag har hittat korrekt exponering så är det bara att koncentrera sig på när fågeln är på rätt ställe. Så nu kan jag ta en hel serie med bilder och alla blir korrekt exponerade. Ja, så länge inte ljuset ändrar sig och solen går i mål naturligtvis. Överhuvudtaget motiv där det är det väldigt stor kontrast eller det kanske är så att en viss del av motivet är mycket viktigare så kan det vara fördel att jobba manuellt. För här är det faktiskt inte de ljusa träklabbarna vid utsidan som är viktiga, utan det jag är intresserad av det finns inne i mörkret. Det är inte svårt att exponera manuellt, men det kräver lite träning för att få upp hastigheten. Du har ju tre variabler att jobba med, exponeringstid, bländare och ISO. Och det handlar om att få de här i balans, men det finns ju en massa olika kombinationer som ger samma exponering. Och var och en av de här variablerna har sin påverkan på bilden. Exponeringstiden det påverkar hur mycket rörelse och skärpa, eller skaknings och skärpa vi riskerar att få. Här har vi nu en kort exponeringstid och då blir propellen ganska frusen. Om vi väljer en längre exponeringstid och samtidigt blända ner, ja, då får vi mer rörelse och skärpa samtidigt så växter skärpedjupet. Iso ska du normalt ha så lågt det bara går, för det blir brusigt om du har höga iso. Men då om du har svagt ljus eller om du både vill ha skärpedjup och frysa rörelsen samtidigt, ja, då kan du behöva höja iso för att kunna jobba på en kortare tid och ändå ha en liten bländare. Men det handlar om att hitta den bästa kompromissen för din bild. Så börja med att fundera på vad som är viktigast att uppnå. Jag använder gärna spotmätning ihop med manuell exponering för att kan jag medvetet välja var i bilden jag mäter och jag vet att jag inte får någon störning av kamerans intelligens. Titta alltid i sökaren när du justerar exponeringstid och bländare, för det är då du ser ljusmätaren in i kameran och du ser var du riktar den. Dessutom kan ljus som kommer in bakvägen in i sökaren störa mätningen. Börja gärna att öva på motiv som är stillsamma och har tålamod. Ta gärna också en situation där ljuset är förhållandevis enkelt så det inte är för stor kontrast eller ett innehåll som är för svårt att mäta på. När du väl har ställt in ljusmätaren korrekt så tar du en testbild. Kom sedan ihåg att kolla både histogram och överexponeringsvarning. Även om du varit noga när du mäter exponeringen så är det ofta här som man upptäcker om man behöver göra någon liten korrigering. Vi ska kolla lite gärna hur du gör det här på olika kamerafabrikat. Manuell exponering fungerar väldigt lika mellan Nikons olika kameramodeller. Undantaget är om du har en kamera som bara har ett kontrollhjul. Om du har en sådan kamera så styr du bländarvärdet genom att hålla nere knappen för exponeringskompensation, det vill säga plus minus knappen och vrida på kontrollhjulet. När du släpper plus minus-knappen så är det tiden som ändras. På alla andra kameror så är det så att det främre kontrollhjulet det styr bländarvärdet och det bakre det styr exponeringstiden. Inne i sökaren så ser du ljusmätaren nere i botten, åt vänster så är det plusvärden, det vill säga överexponerat, och åt höger så är det minusvärden, det vill säga underexponerat. Du justerar tid och bländare tills den här hamnar i mitten. helt enkelt, tills det blir ett smalt streck i mitten. Siffran som du ser längst till vänster i sökaren det är exponeringstiden och ett steg till höger om den så ser du bländarvärdet. Manuell exponering funkar i stort sett lika mellan alla Canons kameramodeller, Undantaget är de kameror som bara har ett kontrollhjul. Om du har en sån kamera så styr du bländaren genom att hålla inne knappen för exponeringskompensation, den här plus minus knappen, och så vrider du på kontrollhjulet. När du släpper plus minus knappen så styr du exponeringstiden. På de andra kamerorna så är det så att du styr bländaren med det bakre kontrollhjulet, och du styr exponeringstiden med det främre kontrollhjulet. Om det inte händer någonting när du vrider på det bakre kontrollhjulet så kan det bero på i vilket läge strömbrytaren står. Det ska stå i det översta läget för att det här kontrollhjulet ska vara inkopplat. I nederdelen av sökaren så ser du exponeringsmätaren, när nålen rör sig åt höger då har du plusvärden, det vill säga överexponering. Och när den rör sig åt vänster då har du minusvärden, det vill säga underexponering. Och när den står i mitten då är exponeringen korrekt. Siffran längst till vänster det är den exponeringstid som du har valt för tillfället. Ett steg höger om den så ser du vilket bländarvärde du har. Och I högra ändan så har du också isotalet visat. Jag tänkte jag skulle runda av den här delen med jag pratar lite om hur jag gör när jag hanterar det här med exponering i några olika situationer. För vardagsmotiv då använder jag ofta automatisk ljusmätning och sen då med den här inbyggda intelligenta ljusmätmetoden. Sen kollar jag på bilderna, jag tittar så att histogrammet ser bra ut och med högdagmarkeringen var någonstans det eventuellt bränner ut. Om jag behöver justera så använder jag ofta exponeringskompensationen. Om jag har lite bråttom så använder jag gärna gaffling för att få bilder med varierande exponering, så kan jag i efterhand välja ut den som blir bäst. Men det som är lite faran med den metoden är att man blir lite lat och slarvig ibland. När jag fotograferar steleben och produktbilder, där använder jag alltid manuell exponering, Ofta så använder jag kameran kopplad mot dator så jag kan använda mätverktygen inne i bildbehandlingsprogrammet för att kolla så bilden blir bra. Ofta så använder jag ett gråkort för att kolla att jag får en korrekt exponering. Jag ställer in det i motivet och så vinklar jag det lite snett mot ljuset och så tar jag en närbild av kortet. Och Sen kollar jag histogrammet antingen på kameran eller inne i datorn. Och Nu får jag tre toppar. Den högra här, det är för det vita, den mittersta det är för det gråa och den vänstra det är för det svarta. nu då. Men jag exponerar efter den högra, för jag exponerar efter det vita, så att jag vill att högdagarna ska hamna så nära kanten till höger jag kan. Om jag vill bränna ut det vita så ser jag till så att jag har lite blinkning i det vita fältet. Annars så justerar jag exponeringen så att det precis slutar blinka och då finns det lite marginal från den högra toppen till högerkanten. Ska jag justera bilderna i datorn då har jag ofta gärna lite marginal för då är det bättre att jag får höja exponeringen lite gärna i bildbehandlingen. Så att då vill jag ha lite luft kvar här i högerkanten. Du kan också gärna använda spotmätning när du använder ett sådant här kort och så mäter du i det gråa på kortet. När jag fotograferar människor så använder jag gärna ofta spotmätning, men du kan också använda samma taktik här nu då med gråkort och manuell exponering. Så gör jag gärna när jag fotograferar porträtt, och det här är en väldigt bra metod också när man fotograferar gruppbilder, för då kan jag testa kortet på några olika ställen där gruppen ska stå, och ser så att jag har en jämn exponering. Men sen är det inte alltid man har ett gråkort med sig och det kanske inte finns någonting som är ungefär medelgrått att mäta mot. Då kan man faktiskt mäta mot ett vitt papper, eller mot snö eller någonting som är riktigt vitt. Och Sen så använder jag två stegs exponeringskompensation. Om jag exponerar manuellt då tittar jag på exponeringsmätaren så ställer jag den så att den visar ungefär plus 2. För det är två stegs skillnad mellan medelgrått och helt kritvitt. Ett annat användbart knep är att mäta mot handens insida. Den har ju samma nyans hela året eftersom den blir ju inte solbränd. Ja, den kanske blir smutsig i och för sig, men då får du väl tvätta det. Du behöver kompensera lite gärna därför att handen är ju ljusare än medelgrått. Det här knepet funkar bra för reportagebilder och snölandskap. Jag tar ibland också en testbild av handen. Det är ett sätt för mig att kunna bedöma exponering och jag kan också bedöma lite gärna hur stor skillnad det är mellan de ljusa och mörka partierna. För jag lär mig till slut ungefär hur det ska se ut på kamerans bildskärm och histogrammet ska se ut. Så så kan jag bedöma om jag kanske måste använda lite upplättning också. Konserter kan vara ganska stökigt att fotografera, för det här varierar ju ljuset hela tiden. Men faktum är att automatiken ofta klarar den här typen av motiv rätt bra. Så att då får man ju hjälp med det varierande ljuset. Om det inte varierar så snabbt då kan du prova Manuell Exponering. Om du har artisten i stort sett i mitten av bilden så kan du prova att jobba med spotmätning eller centrumvägd mätning. Havsmotiv kan ibland vara lite besvärliga, blänken i vattnet lurar ofta exponeringsautomatiken, så här kan det vara en stor fördel att jobba med manuell exponering. Och när du väl har hittat rätt exponering så varierar ju inte ljuset så snabbt. Detsamma gäller när du fotograferar nattmotiv med lampor som kan lura kameran. Och här har du ju ändå stativ, så här kan du i lugn och ro prova fram en exponering som funkar. Fundera också på hur bilden ska upplevas. Ett kvällsmotiv får gärna vara lite mörkt, och i vissa fall kanske du behöver över eller underexponera för att få en medveten effekt i olika ljussituationer. Om du behöver riktigt långa exponeringstider, som till exempel för att fotografera ett åskväder, då sätter du kameran i manuellt läge och så vrider du på tiden tills det kommer till ett ställe där det står BULB istället för en exponeringstid. I det här läget så är slutaren öppen så länge som du håller avtryckaren intryckt. Och om du har en fjärrkontroll eller en trådutlösare så kan det på många kameror också göra så att den startar exponeringen vid första trycket och nästa gång du trycker av då stänger slutaren sig.